using UMU Play in Cambro, att använda UMU Play i Cambro. Hej, jag heter Satish Patel, IKT-coach på Humanistiska fakulteten. Ska hjälpa dig att använda en UMU Play-uppgift som din lärare har skapat i Cambro. Nu är jag en student, en låtsasstudent i denna kurs. Och jag ska ta mig till uppgifter. Och där har min lärare skapat en uppgift som heter Video Assignment. Då klickar jag på den. Och här kan jag skapa då min uppgift. Hur går det till? Då klickar jag på den här som heter UMU Play. Och här är en list på min tidigare inspelningar. Och nu ska jag lägga till en ny. Jag klickar på Create Recording. Jag får upp det här fönstret. Och så om jag håller med så klickar jag att jag har fortsatt och godkänner ovanstående. Och sen står det Do you want to allow this page to open Kaltura? Är det så att du har inte använt Kaltura förut, då finns här under information om hur du laddar ner den på din dator. Då klickar jag på Allow. Då dyker upp det här fönstret. Och jag nu har olika möjligheter. Jag spelar min röst, min webcam, min skärm, och min webcam. Och förstås röst i alla dessa. Vilken typ du väljer, det beror på vad din lärare har sagt till dig om hur du ska genomföra uppgiften. Och nu ska jag då som ett exempel välja webcam. Och jag får en liten. Och nu kan jag börja prata om min uppgift. Jag säger någonting intressant om mitt ämne. Jag responderar till lärarens fråga. Det kan hända att jag hostar. Eller jag säger någonting som är jättekorkad. Och upptäcker du att det är så, då kanske kan du göra så här. För att det kan hjälpa dig att efterredigera i slutet. Du kan klicka på paus och tänka igenom lite mer på vad du ska säga eller vad ni ska vara och dricka vatten. Och när du är klar så klickar du på done. Och nu kan jag börja prata om min uppgift. Det här är då slut inspelningen. Jag responderar till lärarens frågor. Men det kan hända att just här, du säger att jag och just här hos dig kanske. Och upptäcker du att det är så, då kanske kan du göra så här. Där, hos dig. Men händer att jag hostar. Så, då klickar jag till vänster, det står chop. Då tar jag den och tar den ungefär så här. Och här, jag klappade, applåderade, eller hur ska jag säga. Ungefär, låt säga att det var där. Sen här nere klickar jag på apply. Och, nu kan jag och då är den bortkopplad. Nu hostar inte jag. Det kan hända att jag. Du kan klicka på pause. På samma vis kan du plocka bort början eller slutet eller vad det nu kan vara. Och när du känner dig nöjd så klickar du på längst här nere, done. Innan dess, du kan även lägga till en title om du vill. Det är inte något nödvändigt. Men ja, du kan göra det ändå. Då kan du välja vilken typ av titel du vill ha. Som sagt, det här är inte så jättenödvändigt. Men IKT Coach Demo kallar jag den. Jag plockar bort den. Och sen här längst ner ska jag klicka på Apply. Och då skapar den en, ja, det blir en slags försättssida antar jag. Och nu kan jag börja prata
Och då ser du hur det såg ut. Just. Jag ser något intressant. Nu är jag klar. Då ska jag klicka på den. Nu blev det en liten concept fönster här. Create new eller edit original. Så det här kan bli lite förvirrande. Du ska klicka på edit original. Här ska jag skriva namnet. IKT coach. Demo. Kanske skriva en beskrivning. Och jag kan tacka den. Nu klickar på upload. Desto längre den är, desto längre tid den tar för att den ska ladda upp. Och det är också beror förstås på din internetfart. Nu kan du antingen klicka på My Media eller du kan klicka på Close. Och där är den. Så jag stänger den. Och klickar på OK. Och stänger den här också. Nästa steg är att du ska hitta din video. Det tar en stund för att den ska komma upp i Kaltura. Eller Umeå Play så att säga. Nu har jag IKT Coach, men inte IKT Coach Demo som den här heter. Så då måste vi vänta en stund till. Så nu ska jag titta igen. Och där har vi den IKT Coach Demo. Då ska jag klicka på välja. Och då hamnar den där i min assignment. Och sen så kan jag klicka på Submit. Då är det klart. Nu har du skapat din videouppgift i Canva. Lycka till!